är funktionens x2-term positiv eller negativ? Och jag ska motivera mitt svar här. Jag har här en kurva som går att jämföra med en glad gubbe. Och en glad gubbe har en positiv x2-term. Så i A här då så har vi en positiv x2-term. Sådär. Och om man ska motivera det här riktigt ordentligt så kan man säga så här att stora positiva tal i kvadrat blir ännu större positiva tal. Positiva tal. Och stora negativa tal i kvadrat blir ännu större tal. Men de blir positiva tal. Men vi kan skriva så här kanske. Vi kan skriva så att de också blir positiva tal. Tal. Alltså måste det finnas ett minsta tal som funktionen kan anta och inget maximalt största tal. I B-uppgiften så ska vi se ange funktionens minsta värde. Minsta värdet har jag ju här vid minimipunkten och det är då x, eller förlåt, det är vid x-värdet minus 2 och det minsta värdet är minus 4. Så svar minus 4. Sådär. C kan vi lösa här. C, lös ekvationen f av x lika med 0. Så vi ska lösa f av x lika med 0. Det här är funktionen f av x. F av x lika med 0, det är detsamma som nollställen. Sådär. Och jag har ett nollställe här borta. Och jag har ett nollställe där borta. Det är ju när den här kurvan träffar x-axeln och y är lika med 0. Så det ena nollstället har jag vid x lika med minus 6. Så x lika med minus 6 löser den här likheten, den här ekvationen. Och x lika med 2 på samma sätt löser. Så där har jag mina svar. Och det var C. Då har vi D kvar. I det så ska jag lösa ekvationen f av x lika med minus 3. Så jag skriver den här f av x lika med minus 3. Det jag gör då det är att jag tar en linjal. Och så sen tittar jag när är x lika med minus 3. Det är ju där. Och så sen så drar jag en linje som skär den här kurvan då i två stycken punkter. Så jag får en punkt här och jag får en punkt där. Och det är mina lösningar till den här ekvationen. Så x lika med 4 och det är minus 4 då. Och x lika med 0. X lika med 0 löser den här ekvationen. Så svar. Så.